vet innerst inne att jag är homosexuell. Jag vet det. Du får gärna sitta inne om du vill. Du får gärna vara kvar. Hejsan allihopa och hjärtligt välkomna till en ny vlogg. Jyrgas heter jag. Vi ska hjärtligt välkomna hit. Det var sjukt länge sedan vi hade en vlogg. Vi hade en liten instickare för ett par veckor sedan som hette Våldtäkt på nätet. För att det var en sak som jag kände att var... Alltså det var viktigt att få ut mina känslor. Men det är så skönt att vi är tillbaka. Woho! Nu kör vi! Jag har skickat ut frågan i eten till er där hemma. Vad är det vi ska ta upp i vloggen? Alltså har ni lite vloggförslag som vi skulle kunna ta upp? Jag menar hittills har det varit väldigt mycket så att jag har bestämt vad vi ska ta upp i vloggen. Mina tankar, åsikter och känslor. Och så kommer det naturligtvis fortsatt att vara. Men varför inte ta hjälp av er? Om det är någonting som ni är intresserade av där hemma. Som du är intresserad av. Är det det? Är det någonting du är intresserad av eller? Är det någonting... Något vloggämne som du kommer ihåg, så skriv gärna på Kik eller skriv på Facebook eller på Instagram eller på Twitter eller ja, var som helst. Allting står här nere och det står även i slutet på videon. Så att det är verkligen superenkelt att komma i kontakt med mig, faktiskt. Har du någon idé som sagt på ämnet i vloggen? Skriv! Men idag så tänkte jag att vi skulle ta upp det här med sexuella läggningar. Och jag vet att en del av er där ute, kanske inte så gamla, lite unga till åldern, kanske känner här att shit. Alltså jag vet inte riktigt vad jag står i det här alltså. Jag vet inte riktigt vad jag känner. Jag tycker ju om honom eller henne. Och honom och henne. Och ni har ingen aning om liksom riktigt, alltså, är jag bög? Eller är jag flata? Eller är jag homosexuell? Eller är jag heterosexuell? Eller liksom... bisexuell kanske. Jag kommer ihåg själv när jag var i den här åldern. Det är ett tillfälle i livet där man blir en person. Och den här förvandlingen kan verka himla jobbig för en del. För vad är man för person? Alltså, vad har man för känslor? Vi människor är ju flockdjur och vi tycker om att vara tillsammans med andra människor. I alla fall de flesta utav oss. Så vilken grupp ska jag hamna i? Vilken grupp ska jag sätta mig i? Ska jag sätta mig i homosexuella gruppen? Eller ska jag sätta mig i heterosexuella gruppen? Eller ska jag sätta mig i ingen grupp? Ska jag vara asexuell liksom? Ska jag inte bry mig överhuvudtaget? Vart ska jag sitta någonstans? Och jag har naturligtvis också varit där. Och jag kan säga så här att mitt råd till dig, det är att ta det lugnt. Alltså du behöver inte sätta en sexuell läggning på dig själv. Det första du gör när du kommer på vad sex är för någonting. Ta det lugnt. Det är ingen brådska. Du behöver inte sätta ett ord på det. Jag menar, jag kan säga så här. När jag var ung så jag var jättekär i en kille. Alltså jag var så kär i en kille. Alltså jag var überkär i en kille. Alltså jag har varit varm i kroppen varje gång jag såg han. Jag tyckte han var så jäkla snygg. Alltså helt... Alltså man bara, ni vet hur det är när man är kär. Men några år senare så skaffade jag en flickvän och var sjukt kär i henne och tittade inte ens åt killars håll. Då kan man tänka, är jag homosexuell eller är jag heterosexuell eller är jag bi? Det var ingenting som spelade någon roll på den tiden. Vi har alla känslor när man är ung som man inte kan riktigt sätta ord på. Var det kärlek som jag kände till den här killen? Eller var det kärlek som jag kände till den här tjejen? Alltså jag är faktiskt lite osäker, för kärlek som den var på den tiden är inte kärlek som den är nu. Mina känslor som var på den tiden är inte som de är nu. Visst, de kan vara liknande, men jag känner inte att jag är homosexuell eller bisexuell. Jag känner mig straight. Men det känner jag att jag kan sätta ord på nu. Jag säger nu kan jag säga att jag är straight. Men hade du frågat mig när jag var intresserad utav den här killen när jag var ung, så hade jag nog sagt, ja men jag är nog bög kanske. Eller ja, jo, jag är bög. Jag gillar ju honom, alltså jag är intresserad av han. Så jag tror faktiskt att det här med sexuell läggning, det kommer och går i ungdomen och i tonåren. Allting landar på sin plats sen när man blir större. Det låter kanske så här jätte... Jag är större, jag säger bara sådär. Jag är större. Men jag tror faktiskt det. Jag tror sexuell läggning är faktiskt en sån sak som man växer i. Jag tycker det känns onödigt att sätta en... märkning i pannan på folk innan de ens har vuxit upp och känt efter. Jag menar, det gör ingenting om man har lite känslor för killar om man är kille, eller har lite känslor för tjejer, eller har lite känslor för både och. Alltså, vad spelar det för roll? Det har ju ingen betydelse egentligen. Jag menar, det är ju kärlek. Det är ju inte så att vi snackar om att man ska gå runt och mörda någon liksom. Jag gillar den där personen så jag ska mörda honom. Alltså, det är ju nog fint. Kärlek är ju nog fint, eller hur? Så oavsett om du är en kille och tycker om killar, eller du är en tjej och tycker om tjejer, det spelar ingen roll. Det gör ingenting.
Och du, var inte så stressad. Ta det lugnt innan du sätter den där stämpeln i pannan på dig själv. För att visst, vi vill gärna komma in i olika fack och vara där. Men det kan vara väldigt svårt att bryta sig ut från fack. Så att, jag menar, om du går runt och säger till alla dina kompisar att ja, jag är homosexuell. Och sen ett par år senare så kommer du på att så, jag är inte homosexuell. Alltså jag är ju så straight som det är. Jag är heterosexuell, helt klart. Alltså hur kunde jag säga att jag var homosexuell då? Alltså det är inga konstigheter. Det går liksom framförallt i tonåren. Men är det så att du har vuxit upp och känner att du, ja, nej, jag gillar killar och jag är en kille. Ja, då är du homosexuell. Det är liksom inga problem med det. Jag tror att det är onödigt att vi sätter liksom stämplar i pannan på oss själva innan vi ens har varit med lite grann i livet. Och det kanske man känner, ja, men jag vet mina känslor. Jag kan mina känslor. Jörgen, jag kan mina känslor. Jag vet innerst inne att jag är homosexuell. Jag vet det. Och fine, du kanske är det, men är det jättenödvändigt, känner du, att stämpla dig själv som det? Jag säger inte att det är fel att komma ut som homosexuell när man är ung. Det får du absolut göra om du vill. Men jag kan bara relatera till mig själv. Och jag kan säga så här, att om jag skulle gått ut med min sexuella läggning varje gång jag bytte sexuell läggning under tonåren, så hade det varit väldigt, väldigt, väldigt många gånger. Och jag känner att, nej, det är väl skönt. Alltså, det är väl bara skönt att jag inte har gjort det. Då har man liksom lämnat dörren öppen. Det är för mig själv. Visst, den där killen var jäkligt snygg. Och, den där tjejen var jäkligt snygg också. Alltså, varför behöva välja och säga... Ja, man kan ju säga att man är bisexuell i och för sig, så då har man alla dörrar öppna. Vad tycker ni? Skriv ner i kommentarerna. Ge en tumme upp. Gilla. Skicka vidare videon långt ut i eten. Och sen så ses vi på onsdag. Sköt om er allihopa där ute. Hej då!